bästa med att gå på Södra Dalarnas hockeyskola, tycker du? Spela hockey. Vad tycker du är bäst med att gå på hockeyskolan? Det är bra träning. Vad är det för träning som är bra då? Ishockeyn och fysen och... Okay. Vad är det roligast hittills den här veckan? Och lära känna nya kompisar. Okej. Okay. Vad tycker du är bäst med att gå på Södra Dalarnas hockeyskola? Is och träning. Okej, okay. Vad var det roligast hittills då? Is. Bara åka skridskor? Allt på isen. Med att gå på Södra Dalarnas hockeyskola? Spela hockey! Och att man har så bra ledare och tränare. Nej, vad tycker du då? Spela hockey. Ja. Klart! Vad är det roligaste ni har gjort under veckan då? Kör rugby! Rugby! Grusgruppen! Och grusgruppen. Ja, vad tycker du var roligast? Rugby! Boom! Ja, Ola, vad tycker du är bäst med Södra Dalarnas hockeyskola? Ja, det är ju vi föräldrar. Ja. Det har ju alltid varit då. Ja. Ja, många år har ju ni varit bäst. Så. Ja, vi har ju sett det här i många år och vi har ju, ja, kan vi säga, byggt upp den här föreningen genom det här sittande. Så att, ja, jag är för att vi får börja avlöna föräldrar på, alltså föräldrar på läktaren. Att vi startar upp. Självhjälpsgrupper, föräldrapläktaren. Ja, stödgrupper då? Ja. Ja. För de som inte törs komma in och frysa då? Ja, tänk för oss stackars föräldrar som på somrarna irrar omkring planlöst. På badstränder och sånt, att svettas. I vassen, på Kom igen! Det är riktiga!
än man tror det. Macka! Av med och får ni göra samtidigt! Kom igen! Är du duktig på ryska sit-ups nu eller? Är det någon som? Nej. Var du med på den då, Emil? Vart ni någon blöta då, grabbar? Nej. Inte? Vart du blöt, Hampus? Ja. Jag blev blöt! Ja, visste du inte att den skulle komma eller? Jag blev också blöt! Det snackas om att det var en coachseger. Vad säger du om det? Aldrig. Eller en förlust kanske? Det var våra grabbar som har kört extra hårt på fysen. Var så det var. Emil, du kommer att vara den matchen då? Svarta vinner. Svarta vinner. Jesper Nordqvist. Hur kommer det att gå då? Albin Nylén. Bra. Alfred Karlsson. Vinst jag. Jesper Andersson. Oskar Aldrin. Tror du också på vinst? Felix. Ja. 10 armhävningar per mål? Ja, per mål. Per mål? Per mål. Okej. Okay. Så jag hoppas vi vet att vi vinner. Ja. Vad är det för mat idag då? Vin och potatis. Okej. Okay. Har det varit god mat den här veckan? Ja. Har det? Ja. Vad var den godaste maten? Jag tycker det är calzone. Ja, det tycker jag med. Det tycker jag den här. Du tycker det där var jättegott? Ja, ja det var jättegott med en köttbulle och potatis. Så är målvakterna på först och sist? Som vanligt, som vanligt. Jobbar alltid hårdast också. Det är de här killarnas fjärde pass idag. Jättebra tycker jag. Med tanke på att vi är långt in i veckan.